Är det någon som tycker att de är redo att sätta igång? Nej, inte än. Jag tror att jag är det i alla fall. Så jag säger åt ground crew att ta bort mina wheelchocks. Chief, remove the wheelchocks. Copy. Och så drar jag mig till katapult 2 då. Vad är det för attacken? Alltså? Det är 72x. 72x, bra, tack. Eftersom detta är CVN 72. Shooter rullar. Nu ska vi verkligen utnyttja det faktum att vi har en kille som vinkar in oss också. Kul jobb att sitta liksom på själva däcket i en liten glaskupol. Måste bli varmt där om sommaren. Nu ska vi se. Tjoflöjt. Så han vill... Nej, han vill tydligen ha mig lite mer åt det hållet. Där, nu vill han att det stannar. Nej, tydligen inte riktigt ännu. Vi får köra lite längre fram och oroa skiten ur... Direktorn säger verkligen åt mig, stanna, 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 men... Jag måste komma lite närmare. Härifrån säger han fäll ut vingarna. Ah! Är det det han försöker säga mig? Då gör vi väl det då. Jag hade tänkt att vänta med det tills allting annat var klart, men... Det innebär att du aldrig mer kommer att hamna i en situation... Ah, nu springer de fram. Och där ska jag fälla ner... Den. Så. Jag tror han försöker säga att jag behöver svänga lite till. Den säger åt dig att du ska fälla ner launchbaren. Ah, det var det jag hade gjort. Men det jag inte hade gjort. Så, då har vi gjort det. Och nu sätter de fast den där, ja. Och då korrigerades tydligen planet i princip automatiskt. Så, nu sitter jag. Ska jag fälla upp launchbaren. Jag antar att shooten där vi, eller killen vid min, där nere sitter och säger åt mig att det ska varva upp, eller? Jag har ingen aning om vad allt det här betyder. Jag kan inte se honom heller. Inte härifrån i alla fall. Jag kör han med ett finger i luften som han snurrar. Ja. Då ska du... Kolla kontrollerna och sen varva upp motorn. Och när du har... Då gör du en honnör. Ja, jag vill ju att han inte är i vägen också. Det är han inte. Jo, han är i vägen. Om jag startar nu så kommer han få... Så han, kommer han få sitt ett av mina... Ett av mina hjul i huvudet. Ah! Jag står han och viftar på spåret. Så, nu flyttar han på sig. Äntligen. Right. Då gör vi det här då. Ground crew, salute! Crew verkar säga okej. Whee! Shooter är det väg. Jag ska säga. Det blir ju lite mer omständigt med besättningen, men det blir ju också väldigt mer realistiskt.
Det blir det. Ja, så. Ner med den. Så, då tänker jag bränna av lite bränsle här uppe då. Eller nej, försöka bränna av 16 000 bränsle kommer ändå inte vara värt det, så jag får landa tung istället. Sen vill de att man ska fram på släden, va? Ja. Nej. Så, okej. Okay. Han verkar ganska nöjd då. Jag just är upp med den där. Ja, så motar du här, okej. Okay. Det märks att jag inte riktigt pluggade... Pluggade alla manövrar och motsvarande för hangarfartyg innan jag började med det här, så. Jaha, just det. Man vill att man ska... Det var Abraham Lincoln, va? Marshall 300. Mark your moms 19146. Angels 3, State 15.7. Alltså han står bara gör det här mot den här signalen. Är man klar då? Arvar upp och så när du är redo så gör du en honnör. Ja. 300, see you at 10. Nej. Woho! Verkar som att du spelat in lite ny dialog också för den delen. See you at 10. Update state, switch down. 300, state 15.6. See you at 10. Update state, switch down. 300, state 15.5. Overhead Angels 2.5. State 15.5. 300. Tower, roger. BRC 34. Signal is Charlie. Roger Tower, signal is Charlie. 300. Ah, nu vet jag, jag glömt. Fan också. Vad hade du glömt för någonting? Ah, det gick till... glömde ställa på nav, men det verkar lösa. Verkar inte förstört. Oj då. Då så, då prövar vi att se flaps, gear, hook. Scattered clouds at 5000. Altimeter is 2993. Case 1 recovery expected DRC 3. Ah, där kom floss upp. FLOLS 301. Ah,
Ja, jag ligger långsamt. Han måste flossa. Flolsa, snarare. Alltså, ja, det är svårt att ens komma på ett bra skämt. Nillefix, taxar du över däcket just nu? Nix, jag står kvar. Bakom, eller precis framför huvudbyggnaden. Gott, jag behöver lite power, så... Det... Ett tips är att köra katapult 1 eller 2. Ja, det skulle jag också säga. Yes. Yeah. Så, power. Jag kommer komma in lite snett här. Och antagligen för högt. Jag tror det här kommer bli ännu en wave off. Nej, det blev det inte. Taxar till katapult 1. Wire 2. Oj, vad mycket förkortningar du fick. Väldigt många förkortningar. Det måste vara jättebra. Det är liksom förbands bästa. Och allt det där. Men då taxar jag till tvåan då, Nillefix, så gör jag det med en gång. Kalle på det. Vilken dialekt är Kalle egentligen? Jag har aldrig hört någon säga okej på det viset. Det är en gammal lumpen grej. Ja, precis. Det är militär snack. Är det klart! Kalle från kön. Det är innan NATO med andra ord. Jesus Adam. Exakt. Det var så. Det ligger roligt lågt, va? Så, då fäller vi ner vingarna. Prövar vi en tillgång här. Bolter. Oh, plask. Det måste vara ett plask. Nej, det var det inte. Det var inte plask, men väldigt nära plask. Så, då fäller vi ner launch bar. De connectar åt mig. Marshall 300. Marking moms 007 413. Angels 4.5. State 10.5. Motorkraft. 301. Mother's weather is visibility 10 plus mile. Scattered clouds at 5000. Altimeter is 2993. Case 1 recovery expected BRC 34. Report see me at. Besättningen är ur vägen. 301. Yes, vi spolar upp lite. Bollen. Den där ska man ha. Och salut. Knapp på. Alltså call the ball, måste man full gas. Det är då. Ja, man får hitta någon sån snabbkommando. Wow.